välkomna till er som är gäster här idag i det här seminariet som heter Allt på ett ställe. Om plattformar som samlar resurser. Och då har jag med mig antal otroligt bra personer i detta samtal. Och då tänkte jag fråga Sofia, vem är du? Ja, hej. Sofia Dahlqvist heter jag. Jobbar som en av huvudredaktörerna på Stockholmskällan, som är en webbsida i Stockholm där olika museer, arkiv och bibliotek publicerar delar av sitt arkivmaterial. Och så gör vi spännande upplägg som man kan jobba med i skolan. Välkommen! Tack. Och sen har jag med mig Frida. Ja. Hej, Frida Stark Lindfors heter jag och jag jobbar med en plattform som heter Sverigeshistoria.se som drivs av Statens historiska museer och samlar museer i hela Sverige för att göra lektionsupplägg för skolan utifrån samlingar och platser som museerna förvaltar eller har kunskaper om. Och arkiven och instituten också för den delen. Välkommen. Tack. Och så har vi med oss en Mattias. Ja, hej allihopa. Hoppas att ni hör mig bra. Mattias Kestel heter jag. Jag jobbar som pedagog med inriktning mot digital media och digital förmedling på Världskulturmuseerna som är fyra museer, tre i Stockholm och ett i Göteborg. Och vi gör både sidor där man kan jobba själva, men också mycket online-lektioner. Så det jobbar jag med. Det är jag. Tack. Välkommen. Tack. Och Mats, vem är du? Ja, hej. Mats Nilsson heter jag och jag är då representerar Länskällan. Jag är digital pedagog på Stockholms länsmuseum. Och det län som avses i Länskällan är alltså Stockholms län och vi är då, försöker väl vara för länets övriga 25 kommuner, det som Stockholmskällan är för Stockholms stad kan man säga. Fast utan ett arkiv då. Lite av det som Stockholmskällan är, försöker vi vara. Välkommen du också. Tack. Ja, i själva introduktionstexten till det här seminariet så skrev vi lite sådär, visst vore det skönt om allting, om allt som lärare behövde fanns samlat på ett ställe. Och ni som är här idag, ni har ju gäster, ni har ju gjort det, kanske inte samlat precis all information, men mycket information på ett ställe och samla digitala resurser för skolan. Och det är det vi ska prata om. Och då kan man ju fundera över vad har ni gemensamt? Ja, men det finns en hel del frågor som vi skulle kunna prata om. Jag tänker så här. Om vi börjar med att fråga Sveriges historia. Frida, du får komma först ut på frågan här. Vilka är det som, vad har ni för målgrupp för ert För material? Sveriges, ja, absolut. I nuläget så har vi framför allt årskurs 4 till 9 som målgrupp. Det var det som var utgångspunkten. Sveriges historia är en ganska ung resurs, har funnits i 3 år ungefär på som alltså publicerad. Arbetet har ju pågått längre, men och vi har i år börjat jobba med material för gymnasiet också. Och sen har vi en del användare som är från komvux, SFI märker vi när vi får frågor och så. Bland annat kriminalvården har vi fått veta använder resurserna. För det är ju många som inte har full ja, grundskola ens som finns i kriminalvården. Så att, men våra lektionsmaterial hittills är inriktade på årskurs 4 till 9 och numera lite gymnasiet också. Vi jobbar på det. Och hur ser det ut hos er andra? På Stockholmskällan till exempel, vad har ni samma målgrupp? Men vi har en lite bredare målgrupp kan man väl säga. Vi har som publicerade lektionsförslag som vi kallar dem,
har vi från förskoleklass, även förskolan upp till gymnasiet. Och sen så nu har vi precis har haft ett projekt att ta fram material som är anpassad för den anpassade grundskolan eller anpassad gymnasieskola, alltså det som innan var grundsärskola. För att den målgruppen ofta gör om material för yngre barn, men vill liksom inte att det ska kännas barnsligt, men att det ska fortfarande vara enkelt. Sen, men precis som Frida var inne på, så är det också många från andra utbildnings, typ vuxenutbildning, folkhögskola, som också använder vårt material. Mm. Är det så hos er också på Länskällan, Mats? Ja, vi är ganska nystartade och lanserade tidigare i år, då, i mars, första versionen av Länskällan. Så vi har börjat med en ganska smal målgrupp som förhoppningsvis kan växa sen. Då. Det är ju egentligen bara inriktning på högstadiet. Så det är det vi har liksom verkligen försökt nischa oss mot, det som vi tror att historielärare på högstadiet behöver och det man brukar läsa om i högstadiet. Så jag blev glad, Frida, när du sa att ni är nylanserade och ändå har 3 år på nacken. Hoppas att det finns tid för oss att bygga upp också. Vi har också 9 kommuner av 25 som vi vill ha med oss. Så det finns utvecklingspotential där? Ja, men det gör det. Framförallt mot mellanstadiet, men mot alla stadier i skolan. Och kanske också andra ämnen, tycker främst på geografi. Mm. Intressant. Mattias, du representerar ju på sätt och vis en lite annan... Nu har vi 3 liksom lärplattformar här som är, samlar flera museer eller arkiv eller så. Men här har vi ett museum, eller snarare ett kluster av museer. Statens museer för världskultur. Ja, hur tänker ni med ert material? Ja, hittills har vi producerat framförallt för målgruppen högstadiegymnasium. Vi vet att vi används av andra också. Och hittills så har det varit en där vi tycker att vi passar bäst, men vi har ju såklart tankar om att producera för lågstadiet och så vidare också. Men vi märkte under pandemin att det var mest de åldrarna som använde oss. Och då är det är också kanske att det passar läroplanerna bättre när man sträcker sig lite utanför Sveriges gränser och sådär. Så att främst där så ligger vi nu, högstadiet, gymnasium och de kursplaner som passar den svårighetsgraden och ämnena. Så. Vi har ju resurser som sträcker sig utanför ämnet lite grann, som är lite mer tvärande, som handlar om hållbarhet och så vidare i Humanities skola till exempel. Så. Men det är också för högstadiet framförallt. Så är det. Mm. Mm. Så även om ni beskriver ju alla liksom breddningar, antingen ämnesvis eller årskursvis eller så. Men det är ändå ganska liksom nischat, om jag får använda det ordet, utan att ni blir sura. Och då kan man ju fundera på vilka för- och nackdelar kan det finnas med det då? Att liksom försöka zooma in på det där sättet som ni har gjort. Vi kan gå baklänges. Vi kan låta dig fortsätta säga något, Mattias. Det inte alltid går samma varv. Ja. Frågan var just det här med att vi nischar oss ganska mycket. Mm. Ja, just det. Ja, men det kan ju vara en brist och så. Samtidigt så får man ju bygga där man är bäst på. Alltså, vad känns det naturligt för oss och vilka söker sig naturligt till oss? Vilka är våra liksom bästisar? Det är ju framförallt, här har vi SO-lärare, så är många av oss. Men samtidigt så tycker vi, som jag sa innan, just en gymnasieskola, skola, den sträcker sig ut. För där har vi ett annat ämne, då tog vi ett ämne som i utställningen Human Nature handlar väldigt mycket om hållbarhet och hållbar konsumtion som ämne. Och så jobbar ju Världskulturmuseerna lite grann att det är inte strikt historiska ämnen, utan det är ju väldigt, det kan ju vara väldigt mycket annat. Det kan vara en utställning som handlar om boxning i Indien och sådär. Så att, och vi vill ju ofta gå utifrån både vad vi gör som utställningar, men sen så har vi också det här, alltså vi är ju bundna vid vad som är våra styrkor
och framförallt vad som kan funka, alltså läroplanerna. Så att det ska ju vara en matchning där. Så vi tror att här kan vi vara starka, här kan skolan vilja ha ett bra material. Men också ett material som inte finns i läroböckerna så starkt. Så där har vi ju vår Mexikosatsning, så här, Mexikos minnen. Där tycker vi att läroböckerna var svaga. Inte så mycket finns där. Vi kan hjälpa till och ge liksom mer bilder, mer perspektiv. Vi vill helst inte kopiera i vad som redan finns. Det känns onödigt. Så att, vi bygger, liksom, bygger och breddar och ser att det finns ett behov och skolan, då kan vi känna att det här kan funka. Så ungefär. Ja, vad håller ni med ni andra? Är det samma argumentation? Ni, Frida nickar. Vad, har du någon kommentar till det? Nej, men jag håller med dig också om det du sa. För vi har resonerat lite så. Vi är ju jättemånga som jobbar med Sveriges historia ute på många museer. Men vi som är den lilla redaktionen, vi är 4 stycken, vi jobbar 20% var. Och då har vi också resonerat så att det är bättre att vi försöker bli så bra som möjligt på det vi gör än att vi försöker vara förberedda. Så vi har varit ganska strikta med att säga att lektionerna utgår ifrån läroplanerna och kursplanerna i historia. Sen kan man göra ett tillägg att det här fungerar också i svenska. Och det här är ju som sagt, det här kanske kommer vi säkert bredda framåt. Men att vi liksom börjar där lite smått och försöker göra det så bra som möjligt och lära oss så mycket som möjligt om hur det fungerar i historieämnet och hur det fungerar i klassrummet och hur lärarna undervisar. Men sen har vi också utgått ifrån att de åldrar när eleverna till stor utsträckning har egna verktyg, alltså egna datorer. Det går ju absolut att göra såna här digitala lektioner och liknande arbete gemensamt i klassrum med gemensam projektor eller smartboard eller så. Men vi har ändå tänkt att vi utgår lite ifrån att de åldrarna när fler elever har egna liksom, digitala verktyg av olika slag. Men nu, ja, nu har det dels blivit fler och sen har det börjat bli andra tongångar i hur mycket digitala verktyg det ska vara i skolan. Så att vi får väl se framåt hur vi ska tänka. Med det. Vi kan väl låta frågan om det här, tack Frida, vi kan låta frågan om det här med nischning och det där liksom lilla, kommer det vara så här i fortsättningen, ni kan väl få gå till er också Mats och Sofia, du kanske vill börja Sofia med nischningen. Ja men precis, och man kan väl säga att vi är liksom lite tvärtom, alltså Stockholmskärnan har ju funnits så himla länge, alltså vi har ju funnits typ 15 år på webben längre. Så att vi har ju snarare gått från att kanske haft en ganska snäv målgrupp, lite så här högstadiet, gymnasiet var det som jobbade med oss. Medans, och läroplanen har liksom bytts ut flera gånger, eller bytts ut har inte gjort, men kompletterats eller ändrats. Och vi har snarare också breddat innehållet, att det, man kan jobba liksom med bild och med samhällskunskap, med historia, geografi, svenska. I princip för alla de här olika årskurserna. Sen handlar det ju fortfarande om att ändå försöka liksom hålla någon slags linje. Liksom. Men också att man försöker tänka mycket om historia. Att det kanske inte är det centrala innehållet. Alltså, utan snarare så vilka förmågor att man ska träna, jobba med källkritik eller historiebruk eller sådär. Och det var rätt intressant. Vi gjorde ganska nyligen om vår liksom lektionssida på Stockholmskällan, så den har fått en tydligare filtrering och då blev det ganska tydligt också när man måste sätta sig, alltså här, hur tänker vi oss att lärarna ska hitta det här materialet, hur ska de filtrera, ja, men, och lite, och då fick vi ju liksom verkligen ja, men, så här, koka ner lite, så här, vad är det för förmåga som vi tänker att ska tränas, vad är det för viktiga begrepp som de ska känna igen sig, så att de hittar materialet. Och du Mats, håller du med? Ja, vi jobbar just efter en inriktningen att det ska vara väldigt svara mot behovet av historiska källor i historieundervisningen egentligen. Eftersom det som länskällan vill göra det är ju att presentera lokalt historiskt källmaterial. Och det vi har sett så som lärarna säger att de vill ha, det är just också det här. Vi ska arbeta med hur man tolkar historiska källor, men vilka källor är det som man ska tolka då? Vi behöver ju nya hela tiden, man kan inte ha samma gamla hela tiden. Eller ta de som är från nationella provet, dessa provexemplen som finns där. Då tänker vi, kan vi fylla den där nischen med källmaterial som kommer från
helst kvarteren närmast skolan eller någonting som är i alla fall från den egna kommunen och så samtidigt kan berätta lite om den lokala historien. Det är liksom där vi tror att vi har vår nisch. Och jag tror ju på det sättet att arbeta. Vi får väl se hur det går i framtiden. Det får framtiden utvisa. Men du frågar efter fördelar och nackdelar. Och då tänker jag också att det blir ju nästan för oss också så smalt så att om vi tar alla historielärare i en liten kommun i Stockholm. När vi lanserar Länskällan i den kommunen så är det nästan, inte en handfull, men det är inte så himla många historielärare på högstadiet just. Det går nästan att ringa upp var och en och säga, nu finns det här. Men det är inte lätt i alla fall, tror jag. Det är inte så lätt att nå ut med. Så jag tror att det är väl det som Stockholmskällan är ett bra exempel på, att man får hålla på och etablera också sitt varumärke under lång tid för att man ska känna igen att det här är något som finns. Precis, det där är ju någonting som jag tror alla museer och arkiv och andra former av kulturarvsaktörer som vill jobba med skolan brottas med. Hur når man ut? Liksom. Så hur når ni ut då? Hur gör ni er kända? Ni som har såna här stora resurser nu, eller stora resurser, men stora ändå samlade plattformar med mycket resurser, säger vi då. Hur gör ni, Frida? Ni som har många museer som har mycket material hos er. Hur gör ni för att nå ut med Sveriges historia? Alltså jag är ju ganska övertygad om att det är ett ganska långsiktigt arbete. Precis, för jag tror alla vi som sitter här i hela det här mötet vet att det är, att nå ut i skolan är liksom inte det lättaste alltid. Och det bygger väldigt mycket på nätverk och att man jobbar på, träffar folk, finns där lärare är i grupper på Facebook där lärare är och så vidare. Och jag har ju jobbat med Stockholmskällan innan, alltså, ska jag säga. Så att jag har lite nu i den här rollen som jag har nu har jag lite varit här, ha tålamod, det här kommer ta tid, det kommer inte bli några jättestora siffror förrän vi håller på ett tag. Och jag tycker nu att det börjar synas att vi får lite, alltså att statistiken, att det börjar komma in lite mer lärare. Men sen tänker jag, jag är övertygad om att ett sätt, att en framgångsfaktor är ju just att gå ihop och lägga, alltså samla många olika institutioners material på ett ställe så att det för lärarna är lätt. För att det är ju, det alla lärare säger, det är ju att de har ont om tid, att de har jättemycket dokumentationstid och lite planeringstid. Och om vi kan hjälpa dem genom att se till att de hittar mycket på samma ställe från, alltså, i den bästa världen förstås, från många olika, alltså som täcker upp mycket i deras kursplaner, då tror jag vi gör oss populära och då tror jag vi också kommer bli använda. Och sen tror jag man får jobba på med sin spridning av information. Om man inte har en jättebudget som man kan annonsera över hela stan, det hjälper ju alltid, men det tror jag inte någon sitter inne med. Och sen tänker jag, när vi är många så kan vi ju hjälpas åt att sprida ordet också till alla lärare vi träffar och sådär. Så att det är väl också en fördel med att gå ihop. För den modellen har ju ni, att ni har många, ja. Ni är många som jobbar tillsammans med Sveriges historia. Men ja, Mattias, ni är ju kanske, tack Frida, ni är också kanske många, fast ni är många museer i samma organisation då som har istället. Vad tänker du om det här med att nå ut? Hur gör ni när ni når ut? Ja, vi försöker ju i samma anda som Frida där, så tänker jag också att det tar tid och det finns en enorm stoffträngsel när det gäller utbud för lärare. Det är ju påtagligt att det är så vi jobbar med viss marknadsföring faktiskt, med utskick och att vi gör oss kända genom, men är man på plats på ett museum så tipsar vi ju alltid om vad som finns mer att göra i det här spåret. Men vi ligger ju även på till exempel skolan som test för att nå ut vidare, för där är det många som finns och sådär. Så att det finns lite olika kanaler som vi testar. Vi är ju liksom efter pandemin och liksom en test
fas att försöka få ut mer. Vi jobbar med vårt nationella mål. Vi ska nå ut till alla i hela Sverige och vi ser att vi gör en stor insats för att jobba med de föremålen som är jättemånga och frågor som är jättespännande mot hela Sverige. Och det är taskigt att inte ge det till fler än vi som bor i Göteborg och Stockholm. Så tänker vi. Så att många olika kanaler jobbar vi med. Lite i taget så når vi ut. Men jag håller med Frida också. Vi behöver ha en plattform tillsammans. Och redan från vårt museihåll och jag tror många centralmuseer så pratar man lite grann om en samlingsplats redan. Så att det finns lite grann planer på det. Sen så är det väl en budgetfråga och ansvarsfråga. Sådär. Men där är vi. Tack. Intressant. Spännande. Fick vi en liten sådär, kanske att det är något på gång. Tack. Det där med att nu ute kommer vi ha med oss här i samtalet tror jag. Men nu tänker jag bli lite mer konkret. Och så tänkte jag fråga dig Sofia. Jag tror ni har funderat mycket på det här på Stockholmskällan. Hur vet ni om det här materialet funkar som ni har? Alltså, vi är så himla bra. Stockholmskällan, jag och mina två kollegor, vi är ju anställda på utbildningsförvaltningen i Stockholm. Vår huvudmålgrupp är ju liksom, skola och lärare och elever inom Stockholms stad. Och vi är ute väldigt mycket i skolan. Man kan liksom boka oss, vi är ute och träffar lärarlag och anordnar lärarkvällar och pratar väldigt mycket med liksom vår målgrupp. Och jag tror att senaste året har vi kanske träffat nästan 1000 skolelever också, för vi har varit ute. Liksom. Och man kan boka oss att vi kan komma och göra inspirationslektioner. Och tanken är ju sen att man ska liksom kunna som lärare ta det här vidare och sprida i sitt arbetslag. Och då försöker vi ju passa på väldigt mycket att testa de lektionerna som vi gör, eller de lektionsförslagen. Och att någonstans det som man alltid på något sätt kokar ner till är att så här, ju mindre desto bättre. Nej, men ofta är man väldigt ambitiös i sin idé vad man hinner på en lektion. Och sen när man väl är ute i den bistra verkligheten så inser man att man får verkligen döda sina darlings för att, liksom, att det ska bli ett rimligt format som också går att genomföra i klassrummet. Så det är väl liksom ett sätt att vi har en väldigt nära relation med skolan. Vi träffar väldigt mycket lärare och elever. Gör ni så också på Länskällan? Är ni ute och, ni har inte hunnit vara så länge, men ni har ju ändå jobbat upp en resurs. Nej, jag tror att det är helt rätt sätt att göra. Vi har inte varit ute lika mycket. Vi har jobbat med referensgrupper framförallt i början. Då. Men jag är själv lärare och jobbat som lärare i 16 år och jobbat också med att marknadsföra läromedel till skolan. Och då, min erfarenhet är att det räcker inte att bara finnas, utan man måste också visa vad det är man gör, hur man ska använda det för att det verkligen ska bli använt. Just med läromedel var det verkligen så att en skola kan köpa in ett digitalt läromedel utan att lärarna ens använder det, trots att det är något som skolan betalar för. Då ska vi konkurrera med det när vi kommer med något gratis som man måste hitta på egen hand. Det tror jag, det kräver nästan den där personliga kontakten och att man också inte bara visar vad som finns på ytan utan man går steget och liksom visar hur det ska användas. Vad är magin när man möter eleverna? Hur uppstår det undervisning av det här materialet så att det inte blir bara ytterligare en text att läsa? För det kan ju vara bra, men för behovet av bra, roliga idéer, bra idéer för undervisningen, egentligen större än behovet av fler texter. Så tänker jag. Ja, och då tänker jag, nu har jag frågat några här hur man vet hur det funkar. Det är ju en livsviktig fråga förstås, annars har man gjort något som är helt meningslöst. Kanske var roligt att göra, men sen har inte så mycket verkan. Men jag tänker, ett annat sätt är att jobba med utvärderingar. Vi har ju liksom varit inne på det, att man testar material i förväg och så. Jag tänker, Frida, hur gör ni? Hur utvärderar ni? För ni har ju material som har legat ett tag och nu räcker du upp handen dessutom. Så nu får du ordet här av mig.
Vet jag inte, kommer jag inte ihåg varför jag räckte upp handen längre, men det gör ju ingenting. Vi har faktiskt ett system att vi testar varje lektion innan den publiceras. Så att vi har ett gäng lärare som vi skickar ut lektionen, som har anmält sig och sagt, jag kan vara eran testare. Så då skickar vi ut lektionerna till dem och får dem testade i förväg, och då gör vi lite korrigeringar ifall det är något som de, då testar de alltid i sin klass alltså. Och sen, så det är liksom ett nålsögat som man ska igenom för att komma upp på Sveriges historia. Och sen har ju vi också jobbat ganska mycket med att redan när Sveriges historia togs fram, att skapa, inte, jag tänkte på det som du sa Mats, att det är inte bara en text till, utan faktiskt försöka använda det digitala formatet, att det man ska göra på att det ska vara något annat än bara bild och text, för att det ändå har ju ett digitalt verktyg, det ger ju andra möjligheter för att göra lite mer interaktiva undersökande saker, och det tittar vi på hur vi kan fortsätta utveckla. Det är också en fördel, för då kan man nämligen också undersöka vad som, då blir ju det en feedback till oss. När de här digitala användningen, när de används, så ser vi ju att här är det ju någon som har varit inne och inte bara läst och tittat, utan faktiskt gjort saker på sidan också. Så att, det är väl två svar på den frågan. Mm. Tack. Så då har vi fått en massa tips här. Jag tänkte ta en runda. Jag ser att du räcker upp handen, Mattias, så att du ska få första ordet här. Jag tänker att ni ska få ta en runda. Du får säga det du ville säga först och sen får du säga det jag frågar efter nu. Vi ska ta en runda. Ni var och en ger typ ert bästa tips till den som vill göra ett material på webben. Okej, okay? Är ni beredda? Men Mattias får börja, för du hade något annat som du ville säga först. Jag ville bara lägga till att det här med att testa material är ju väldigt viktigt för det första. Men jag skulle säga att vi kan alltid göra det bättre. Alltså det är liksom en resursfråga väldigt mycket. Men nu det senaste projektet som heter Bygga demokrati, som är väl det nyaste vi har gjort där. Där har vi ju medel från er då, från Riksantikvarien. Och där har vi ju en demokratipedagog som faktiskt är ute nu och testar och tänker så här, men vad kan vi lägga till, vad saknas? Så vi får en liksom en frisk blick från en väldigt kompetent SO-lärare som heter Love. Jag vet inte om du sitter med i Love i det här mötet, men där får man en riktigt frisk blick av att någon annan tittar på materialet som man själv har suttit och liksom stångats med länge och kanske blivit lite blind på. Och testar det i klassrummet och ändrar och korrigerar och tar lite nya tag och så. Det är jättebra. Men det kan vi inte göra alltid, för vi är väldigt få och vi gör så gott vi kan helt enkelt. Och din fråga var bästa tipset. Ja, för att göra ett bra lärdom. Ja, men jag ska säga, stångas med en pitch som passar liksom vad som är specifikt bra för just mitt museum. Vad kan jag erbjuda som kan ge väldigt bra spets för elever och lärare i vissa ämnen? Ha koll på läroplaner och hitta liksom, ja men det här är ju vi jättebra på och det här skulle faktiskt komplettera för vad som finns redan i skolan för resurser. Kolla ut det, finns det filmer redan som redan gjorda? Gör inte filmen igen. Finns det texter som redan är skrivna? Skriv inte dem igen, utan kolla upp vad som faktiskt är spetsigt som kan faktiskt addera saker. Sen kan man ju lägga en ramberättelse som liksom lägger en sorts onboarding liksom. Men gör inte om saker skulle jag säga, utan gör det specifikt och tydligt. Mm. Ja. Tack. Det var många tips i ett där. Men Sofia, du får nästa tips. Chans. Mitt tips är faktiskt, oavsett hur få man är, att faktiskt ge sig ut i skolan och känna på hur det är att vara i ett klassrum. Vi är många som har jobbat som museipedagoger, är jätteduktiga på det, jätteduktiga på att ta emot klasser på museer och berätta och visa och göra workshops. Men att det är en annan verklighet i skolan. Så att mitt tips är att ge sig ut i skolan, testa någonting och det lär man sig jättemycket på. Plus att man knyter viktiga kontakter. Tack! Konkret. Vem släpper vi? Nu släpper vi in Mats. Vad säger du? Vad är ditt tips? Jag vet inte vad jag ska ge för tips riktigt. Det blir lite utifrån min erfarenhet som lärare kanske mer än som museipedagog. Men
Det är väl kanske att, alltså, jag tror på mycket att hålla sig nära läroplanen, se vad är det lärarna behöver för någonting. Istället för, alltså, jag märker när man jobbar på ett museum eller ett institution så man blir lätt gripen av en otrolig lust att berätta allt som finns. Det finns ju så otroligt mycket spännande. Men att då liksom hålla i bakhuvudet hela tiden, så här, vad var det här skulle användas till från början? Jag tror mycket på det. Tack. Och sen, sist men inte minst då. Vem är det som inte har pratat? Det är Det är jag. Frida. Det är Ja, Frida. jag kan ju egentligen bara instämma, men alltså, inte för mycket är väl, vi har ju jobbat jättemycket med att börja med en sak i läroplanen och bestäm dig för att det är den saken som det ska utgå ifrån. Och sen, vad är det faktiskt eleverna ska lära sig? Vad är det de ska träna på? Vilken förmåga är det som det står att de ska träna på? Och sen därifrån gå tillbaka till vad skulle vi kunna ha som det här går att träna på? För det är väldigt lätt att vi börjar i någonting vi har. Och vi har den här jättefina skatten. Den vill vi jättegärna berätta om. Och så försöker man liksom knö in den i läroplanen. Och sen blir det också massa annat som man också, just för att vi har, och många av oss, en sån berättarglädje. Så att vi har jobbat lite med det som kallas, alltså en liten variant av det som kallas baklängesdesign eller backwards design i våra workshops med alla nya museer. Och det, för de flesta tror jag det har funkat ganska bra. Men då har vi haft hjälp av en gymnasielärare som har coachat oss allihop lite i det här. Men det man märker är ju att man får ta bort. Man får ta bort. Och det märker vi också att tiden är kort, hörrni. Man får sluta när det är roligt med den här sändningen och säga tusen tack för alla tips från några med stor erfarenhet av att skapa digitala resurser.